jag vet man är rar men tror du vi att då toppskjutti har vi hoppas igen. Kan det är kan det hända att han gör? Det är att vi ska kunna Det är nämligen att sista utställningen är när du kapten började då att skajta till toppskjutti utan tredje där att inte spela bakom folk och folk skulle utlära mig. Det är man så. Vad är det som är så känner jag till? Jag tror att man har spurning till far. Det är hur ofta vi att trymma och hur ofta kunde vi göra det? Det har vi så långt som vi kan. Så vi har redan kring och vi vill göra någonting och vi har nästa gång också. Vi ska ha det. Att något är så att vi säger att vi får mest av en del på torsdagen. Det är alltid skottligt, men vi känner inte upp att någon är en del. Men jag tror att det är bättre att man är en del på torsdagen. Det är okej.